kommandon använder vi för att kunna berätta för datorn vad vi vill göra. Linux och Debian är inte annorlunda på något som helst sätt. Så det vi ska göra nu är att kika lite grann på grundläggande kommandon som kan finnas i Linux i stort och i Debian. Min nya Debian-maskin är här och jag ska logga in på den. Jag skapade en användare som har användarnamnet Krille och har lösenordet hemlikt. Så, nu är vi inloggade på våran Deb-server och saker och ting verkar fungera ganska bra. Jag ska nu skriva ett kommando för att göra saker och ting lite mer läsbara på skärm. Det här behöver du absolut inte göra. Så jag blir rotanvändare med hjälp av ordet su. Jag skriver in lösenordet för rotanvändaren som är superhemligt. Jag vill konfigurera min terminal. Just det. Spin. Jag väljer att inte ta bort den här biten för det kan vara kul att se vad jag gör i alla fall. Konsolsetupen vill jag ändra på. Jag vill att min konsol ska använda UTF-8. Japp. Den ska kunna prata latin 1 och latin 5 som är de vanliga språken som är här omkring där jag sitter med å, ä, ö och liknande. Jag vill använda mig av en font som heter Terminus och storleken på den här ska vara 10x20. Så på det sättet så blir det lite lättare att se. Jag loggar ut ifrån root genom att trycka på Ctrl D så att jag återigen blir en vanlig användare. Nu skriver jag clear. Nu har vi ett lite bättre typsnitt framför oss. För att ta bort de här ramarna som är runt omkring så kan jag titta upp i min maskin vad jag kan göra med den. Jag kan exempelvis trycka på view och här finns det någonting som heter full screen mode. För att komma till och från fullscreen mode så använder jag host F som tangentbordskombination. Host då, vad är det för knapp? Ja, om jag tittar längst ner till höger i VirtualBox så står det just nu att host-knappen. Nu är jag lite i vägen, jag tar bort mig själv ett ögonblick. Jag ser längst ner till höger att det står höger CRTL, höger control-knapp. Är den som för tillfället är mappad till att vara min host-knapp. Om jag trycker på host-knappen, det vill säga den högra kontrolltangenten och F, så får jag upp Debian i fullskärm. Och det är på det här sättet som jag vill ha det, så slipper vi de irriterande ramarna runt omkring. Om jag trycker på host-F igen, det vill säga höger kontroll och F, så kommer jag ifrån det läget. Vilken som är min host-knapp är lite annorlunda beroende på vad det är för dator som jag använder mig av. På en vanlig PC är det i absolut vanligaste fallet just höger kontroll som är min host-knapp. Det är den knappen jag använder mig av för att komma till och från host-läge. Här har vi skalet. Här är mitt allt. Härifrån kan jag göra vad jag önskar. Men för att kunna göra det där så behöver jag ju kunna lite kommandon naturligtvis. Första kommandot som vi kan titta på är kommandot ls. Kommandot ls kommer att lista filer. Datorn är helt nyinstallerad och har inga filer så av den anledningen så blir det tomt. Jag kan ge flaggor till olika kommandon. Jag kan skapa olika saker. Jag kan göra filer och mycket, mycket annat. Jag ska kika lite grann på det där. Jag kan skapa en katalog. Låt oss säga att jag vill göra det. mkdir heter kommandot för att skapa en katalog. Vad vill jag ha för namn på katalogen?
Testing. Ja, men det stavade lite fel. Jag använde pilarna för att ta bort R-et i vanlig ordning. Mkdir testing. Om jag nu skriver ls. Så säger jag att jag har fått en mapp som heter testing. Jag vet att det är en mapp för den är blå. Ls är ett mycket välanvänt kommando. Ls har massvis med flaggor. För att lära sig dessa flaggor som ger mig annan funktionalitet. Så kan vi använda ordet man. För att se vad man kan göra så kan jag alltid skriva ordet man för ett kommando. Man och så kommandots namn ger mig manualsidan för det hela. Om jag vill se vad man kan göra med ls så skriver jag man ls och trycker på enter. Jag får upp manualsidan för ls. Jag kan använda pilarna för att ta mig uppåt och neråt. Jag kan se alla saker man kan göra med den här. Jag kan använda ls till exempel minus d eller minus minus directory för att bara lista innehåll i eller för att bara lista kataloger. Jag kan hålla ner pilen och se att det finns massa olika saker som jag kan ge som argument till den här. Minus r, stora r alltså, för att rekursivt gå igenom alla svar. Jag kan använda minus minus time för att sortera saker på tid som de är skapade exempelvis istället för som vanligt filnamnen. För att komma härifrån så ser vi längst ner i bild att jag kan trycka på H för att få hjälp eller på Q för att avsluta det här. Jag vill avsluta det så jag trycker på Q. Om jag nu skriver ls så får jag upp en listning över filerna som finns för tillfället, men den här ser lite naken ut. Om jag ger lite flaggor till ls, minus al, listar alla filer och gör det på ett långt sätt. Trycker på enter. Jag får upp fillistningen. Jag kan se precis som förut att mappen testing finns. Jag får upp massvis med annan information också. Här tycks finnas tre filer till som heter bash logout, bash rc och .profile. De här filerna börjar alla med en punkt och en fil som börjar med en punkt är dold. Jag kan inte se den från början. Så på det sättet så kan jag med ls ge en flagga eller två för att göra det på ett bättre sätt. Om jag vill sortera min listning ls minus al, om vi använder stora s så kommer vi att sortera listningen på hur stor filerna är. Trycker på enter. Jag ser nu att störst i den här mappen är min mapp som heter testing. Den tar upp 4096 byte. Näst störst är filen bash rc som tar 3526 byte. Så här efter kommer .profile och bash logout filerna. Jag har nu sorterat filerna på hur stora de är. I listningen framför oss här så ser vi att det står massa R och streck och grejer. Vi hoppar över det. Efter det står det krille, krille. Hoppar över det där också. Kom fram till nästa kolumn som då är hur många bytes stor är våran fil. Och därefter står det sep 90957 på de flesta utav dem. Det här är tidpunkten när filen skapades. Om vi återigen trycker, jag håller in enter lite grann för att rensa det där. Jag kan skriva för övrigt clear för att rensa skärmen från text. Om jag vill tycker att det börjar bli mycket text på skärmen så kan jag skriva clear för att rensa den. Skriver ls minus al. Vi ser att jag har en mapp som jag gjorde alldeles nyss som heter testing. Om jag skriver rm eller rmdir testing så tar jag bort mappen testing. Kan väl titta på hur det ser ut igen. Ls minus al och jag ser att mappen testing är borta. Vi tar och skapar våran mapp igen. Mkdir test igen. Tittar på fillistningen. Som ni säkert anar så använder vi ls-kommandot otroligt mycket.
Om jag vill se vad som finns i mappen som heter test igen så använder jag kommandot cd, change directory. Jag säger change directory, test igen, för att ta mig in i mappen test igen. Vi ser nu att prompten har ändrats en aning. Jag säger clear återigen. Prompten just nu är krille snabla debserver. Det är krille är användarnamnet som jag är inloggad som. At, och sedan kommer namnet på servern som vi döpte till debserver. Därefter kommer tilde-tecknet som säger att jag är i hemkatalogen. Och i hemkatalogen finns det en mapp som heter test igen. Och i mappen test igen är jag för tillfället. Om jag är osäker på var i filstrukturen jag är finns det ett kommando som heter pwd. Pwd kommer att berätta vilken mapp som jag för tillfället är i. Om vi tittar på listningen av filer i den här mappen så ser vi två stycken saker. Vi ser en punkt och vi ser punkt, punkt. De här två punkterna har att göra med att det är en mapp och att det finns saker och ting i mappen ett steg över mig. Det är normalt sett inget man behöver fundera på. Om jag ska skapa en fil så finns det ett kommando som heter touch. Touch touchar en fil. Om jag skriver till exempel touch min lilla fil .txt, trycker på enter och så tar vi återigen en fil-listning ls-al. Då ser jag att jag har skapat mig en fil som heter min lilla fil.txt. Den är 0 byte stor och skapad 9 september klockan 10:13. Om jag vill ta bort den här filen som jag precis har skapade så kan jag skriva rm min lilla fil.txt. Trycka på enter. Om vi återigen tittar på vad innehållet är i min mapp, ls-al, så ser vi att filen är borttagen och finns inte längre. Vi kan väl ta och skapa filen igen. Min fil.txt skapar vi nu. Om jag inte tycker att den ska finnas i mappen som heter test igen. Om vi skriver pvd så får vi reda på var vi befinner oss. I mappen test igen finns det en fil som heter minfil.txt. ls-al så ser vi att i den mappen finns filen. Jag kan flytta den här filen. Om jag skriver mv för move min fil.txt så kan jag flytta den filen någonstans. Om jag vill flytta den ett steg upp i hierarkin, det vill säga till snedstreck home snedstreck krille snedstreck. Om jag vill flytta filen till den mappen så kan jag skriva så och trycka på enter. Om vi nu tittar på listningen av filer i den här mappen så ser vi att fillistningen är tom. Kommandot cd använder jag för att flytta runt mig själv i directories. Om jag skriver cd mellanslag punkt punkt och så observerar vi terminalprompten. Jag befinner mig just nu i mappen test igen i min hemkatalog. Om jag trycker cd punkt punkt och tittar vilken mapp jag är i för tillfället med PVD så ser jag att jag har gått upp en nivå i filstrukturen. Om vi nu skriver ls-al så ser vi att filen minfil.txt har flyttat sig upp. Jag kan flytta tillbaka den genom att säga mv minfil.txt och ange mappen test igen snedstreck. Det flyttar min fil in i den mappen. Jag kan titta om filen finns där i mappen genom att skriva cd test igen. Nu stavade jag något fel. Cd test igen.
och ls-al och jag ser att filen har flyttats dit. Jag kan flytta filen, min fil, .txt, uppåt i hierarkin. Uppåt i hierarkin heter ju ..slash. Det ger mig ett steg uppåt i hierarkin. Trycker på enter. ls-al. Finns inga filer här. Cd. ls-al. Och jag ser att filen min fil.txt har flyttat sig till den här mappen. Jag skrev ju fel där. Det är ju tråkigt att skriva fel. Som tur är så hjälper Bash mig med att skriva rätt. En av många saker som man får liksom på köpet när man använder sig utav Bash är snabbkommandon. Jag kan till exempel använda tab-tangenten för att ge mig dessa snabbkommandon. Vi testar. Om jag vill flytta min fil.txt in i test igen-mappen. Jag skriver mv, det är mitt kommando. M. Som jag ser så finns det inga andra saker i den här mappen som börjar på bokstaven M. Så jag skriver bara M och trycker på tab. Bash hjälper till att fylla i resten av det hela automatiskt. Om jag nu vill flytta min fil till test igen mappen så skriver jag T och tab. Tangenten. Kommandot. Jag skrev bara några bokstäver men kommandot fylldes på och blev korrekt. Min fil.txt flyttas in i test igen-mappen. Trycker på enter. ls-al. Och filen finns inte där. Jag kan trycka ls-al och säga att det är listningen i test igen-mappen jag vill se. I den mappen ser jag att min fil.txt verkar ligga. Jag hoppar in i mappen genom att säga TE och trycka på tab. Ni kommer förhoppningsvis att bli jättebra kompisar med tab-tangenten. Vad har jag för filer i den här mappen? Jag har en fil som heter minfil.txt. Om jag vill kopiera den här filen så skriver jag cp. Och eftersom det inte finns några filer i den här mappen så trycker jag bara på tab. Och namnet på den enda filen som fanns i mappen kommer att fyllas på. Jag vill kopiera min fil.txt och döpa den till kopierad.txt. Trycker på enter. Och ls-al ser att jag har nu kopierat min fil till namnet som är kopierat.txt. Jag tar bort min kopia, rm, och jag trycker på tab hela tiden. Och det kan vara bra att veta när ni tittar på de här sakerna. Jag trycker tab hela tiden. Det är en knapp som är i princip utsliten på alla mina tangentbord. Om vi exempelvis vill skapa en länk, vi tar och rensar skärmen, tittar med ls-al vad vi har för filer så har vi en fil. Med hjälp av kommandot ln kan jag skapa mig en link. Hur funkar kommandot ln då? Ja, vi skriver man ln för att trycka igång manualsidan för ln. Här ser jag att i sin enklaste form så skriver jag ln target link name. Så jag skriver ln och sedan så kommer målet och sen vad länken ska heta. Det är den enklaste fallet. Jag trycker på Q för att avsluta det där. Clear rensar skärm. ls-al för att lista filer. Nu vill jag göra en länk till min fil.txt. Om ni vänder bort blicken en aning så ska jag först och främst fylla filen med lite text. Vi tittar inte på skärmen va? Bra! Så där, nu har vi lite text i den här filen.
tar ls-al för att titta på den. Och vi ser att 111 stycken tecken råkade jag skriva i filen. Så nu finns det något innehåll i filen. Jag vill skapa en länk till filen. Så jag skriver ln. Och sedan var det vilken fil jag ville skriva till min target. Den heter minfil.txt. Och en länknamn. Vi kan väl kalla den för link name. Helt enkelt. Trycker på enter. ls-al igen. Där ser vi att jag har skapat mig en fil som heter minfil.txt. Jag har skapat mig en länk till den filen. Länken är lika stor som filen. De är båda 211 byte stora. Jag har inte kopierat filen, jag har gjort en länk till den. Om vi till exempel tittar på link name, nu kommer jag med kommandon som vi inte behöver nu. Jag tar bort lite tecken ur filen, vad det här har att göra med kommer vi att förstå alldeles sen. Men vi kommer ihåg i alla fall att 111 byte stor var min fil. Nu ändrade jag på länken. Vad har hänt? Både länken och min fil.txt har blivit mindre. Jag kan ta bort min fil. Nej, det ska vi inte göra. Jag kan ta bort min länk. Så där. Tittar på filstrukturen igen. Här finns bara min fil. Om jag vill skapa mig en symbolisk länk, och den vanligaste typen av länk är ju symboliska. De tar inte upp någon plats på hårddisken. Om jag vill göra mig en symbolisk länk, det som vi normalt sett tänker på när vi tänker på länk, så skriver jag ln-s och sedan fungerar det på samma sätt. Min fil.txt och symbollink får den där heta. Det är namnet på den. Trycker på enter och säger ls-al. Här ser vi att det blir visuellt lite tydligare också. Symbollink är i princip inte stor alls. Den är 10 byte stor. De här 10 byterna kommer ifrån namnet på filen som eller namnet på länken som jag gav. Den pekar i alla fall på minfil.txt. Så om vi återigen blundar lite grann. Och så tittar jag på filen symbollink, skriver till lite saker i den här filen. Och avslutar det där, tittar på fillistningen igen, så ser jag att länken, alltså symbollink, är fortfarande 10 byte stor. Men filen i sig har blivit större, den har vuxit från 70 någonting till 217 byte stor. På det sättet skapar jag länkar. Jag kan titta på information om en fil. Om jag skriver stat och en viss fil så får jag upp information om filen. Jag ser att filen heter minfil.txt. Den är 217 byte stor. Den tar upp 8 block på hårddisken. Den ligger lagrad här och där. Rättigheterna för filen, ägare, den är accessad en viss datum, en viss tid, den är modifierad, skapad, den är genererad, eller den har en viss birth date och så vidare och så vidare. Så med stat kan jag se massa information om filen. Ett annat sätt att se information om en fil är att använda ordet file. Tryck på enter. File ger mig ytterligare information om filen, närmare bestämt vilken teckenkodning som filen använder sig av. Jag ser här till exempel att min fil.txt är gjord med hjälp av UTF-8 Unicode-text. Ett par kommandon till. CD för övrigt tar mig inte både uppåt och neråt i hierarkin utan bara ordet CD och enter tar mig till min hemmapp. Jag kan skriva PVD för att ta reda på vilken är min hemmapp och det är där jag befinner mig nu. Vi har tittat på ordet man. Om jag undrar hur till exempel
Säg file fungerar eller stat. Om jag skriver man stat får jag upp manualsidan för kommandot stat. I den här så kan jag då se med hjälp av pilarna uppåt och neråt alla saker som har med stat-kommandot att göra. Med hjälp av Linux så har jag alltid installerat manualsidan för allt. Trycker på Q för att komma därifrån. Så manualsidan är extremt bra att ha. Jag skriver clear lite då och då. Hur funkar den? Jag tar upp manualsidan för clear och ser allting som man kan göra med clear, alla flaggor, alla options som man kan ge clear och så vidare. Clear använder jag för att rensa skärmen. Man-kommandot har vi sett. Det finns ett annat kommando som heter ps. Med hjälp av kommandot ps så kan jag då trycka på enter och se vilka processer som jag just nu kör. Jag ser att process ID 367 används just nu. Jag använder kommandot bash och process ID 847 var kommandot jag precis skrev, det vill säga ps. Om jag skriver ps igen så ser vi att fortfarande är bash-skalet startat som process-ID nummer 367 och mitt nya ps-kommando blev kommando nummer 848, eller rättare sagt process 848. Hur funkar ps? Vi skriver man ps. Med man ps så kan jag läsa all tänkbar information om hur kommandot man fungerar. Trycker på Q för att komma därifrån. Clear för att rensa skärmen. PS. Jag vill ge lite flaggor till PS. Jag skriver minus AX. AX visar upp alla processer som körs på systemet och X ger lite extra information om det hela. Här ser jag alla processer som körs för tillfället på mitt system. Tänkte jag skulle ta och titta på ett kommando till. Det finns ju hundratals kommandon, men av alla kommandon så finns det några som jag ser som lite mer grundläggande kommando. Kommandot topp är mycket välanvänt också. Enter. Kommandot topp ger mig information om systemet. Första raden, där står det att systemet har varit uppe i 30 minuter. Ungefär så långt som den här filmen är också. Jag har just nu en user på systemet. Därefter står det load average. Tre stycken siffror står det där. Den första siffran är senaste minuten. Sedan nästa klump, senaste 5 minuterna och sen senaste kvarten. Jag ser att tasks är 71 processer tillfället. För tillfället en av dem kör, 70 sover. På nästa rad ser jag information om processorn. Allting ligger och vilar på 0%, det vill säga det är inget större drag på maskinen. Nästa rad är lite mer intressant. Megabyte memory. Här ser vi att 493,7 megabyte är storleken på mitt minne som den här virtuella maskinen har tilldelat. Utav de här så är det då 363,4 megabyte som är outnyttjat. 42,4 används för tillfället. Nästa rad, MIB swap. Jag sa ju att den skapade en swap-hårddisk som vi kan se lite grann som nödfallsintern minne. Jag skapade 510 megabyte med swap-utrymme och utav de här 510 megabyterna så är det 510 som är free. En bra sak att veta är om det står exempelvis 510 megabyte total och kanske 100 free. Då vet jag att mitt system har använt över 400 megabyte av swap-minne. Det där kommer att göra att servern blir betydligt långsammare när vi behöver använda hårddisk, speciellt mekaniska gamla hårddiskar, för att agera internminne. Då går det långsamt. Men som vi ser just nu så har vi allokerat 500 megabyte minne
och vi har över 360 megabyte ledigt, så allting är frid och fröjd. Jag kan i den långa tabellen här nere se vilka processer som körs för tillfället. Jag kan se olika saker de nyttjar. Speciellt intressant är kanske kolumnerna procent CPU och procent MEM, där jag kan se hur mycket minne olika processer använder. Den här listan kommer att uppdateras hela tiden så att den mest processorintensiva applikationen ligger längst upp. Den sorterar på processor helt enkelt. Det finns massvis med kommandon som vi kan använda oss av i Linux, men de här kommandorna skulle jag nu säga är de absolut viktigaste kommandorna, och därför tog vi och promenerade igenom dem lite grann. Testa gärna och se vilka kommandon ni hittar och lite grann vad de gör också.